Välkomna till chokladprovning med Anders, avsnitt 392. Det är den, vad är det, 21 januari 2018. 392, ja. Idag tänkte jag att vi tar en sån här fairtrade, vegansäker, glutenfri, laktosfri, ekologisk choklad. Plamil, de gör typ såna. Plamil återfinns i, jag har glömt det också. Ja, det var ju smart. Pop, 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 pop. Hej och hopp. Det var inte lätt det. Det står faktiskt inte. Jag hittar inte det. Okej, glöm det. Jag ser så dåligt så. Det här är 60% kakao. Det är tropisk apelsin med mörk choklad. Det är mörk choklad, alltså 60% kakao. Och innehållsförteckningen är, i det här fallet så är det kakaomassa, rörsocker, kakaosmör, apelsinolja, solrosslecitin, ursäkta. Och det är det. Och det är ekologiska produkter alltihopa. Eftersom det inte är någon mjölk och det är inget gluten och allt möjligt så. Så är det väl en bra choklad att köpa, tänker jag. Typ 40 spänn. Ungefär så. Beroende på om man kör 34 till 40 kronor brukar man kosta beroende på vart man hittar dem. Man kan hitta dem på ICA ibland. Eller större ICA-butiker. Ja, vi tittar på. Här står det. Plamil. Till och med. Och när vi öppnar den så ser vi att den är lite, jag vet inte, den ser lite skrovlig ut och så. Inte så glansig och grej, så. Men den doftar apelsinolja. Faktiskt en doft. Apelsinolja, har ni haft den någon gång så här droppas där. Det är vad den här doftar. Plus. Den doftar apelsinolja och den doftar lite torrt trä. Och möjligtvis lite svart te och kakaopulver. Men det är apelsindoften som är övervägande. Väldigt aromatiskt på det sättet. Väldigt mycket doft. Och så tar vi och provar den. Väldigt torr. Och relativt söt. Det är nästan som en liten damm som lägger sig. Lite knastrig också. Det är apelsinsmak, men det är mest socker. Det kommer ju apelsinsmak. Det är nästan som den här skulle vara en stenmald kakao, men det står inte att det är en stenmald någonstans. Lite sandig känslan sådär. Jag skulle attribuera sanden med sockret. Och så finns det en, det är lite mindre apelsinsmak än vad det är apelsindoft. Chokladmässigt så smakar den inte så mycket. Lite julgodis på ett sätt då, men chokladen är torr. Relativt intetsägande som sådant. Den här får inte mer än 2 av 10. Jag gillar inte det här. Jättemycket apelsindoft, rätt så mycket apelsinsmak och väldigt mycket socker för det var 60% kakao. Chokladen försvinner helt och hållet, ger ingen nyans. Lite grusigt torrt på tungan. Nej, det gillar vi inte som chokladprodukt. Sen kan du gilla smaken som sådan om du gillar den här apelsinoljesmaken och doften och grejer så. Så det kan passa säkert jättebra till massor med olika typer av andra desserter eller rätter eller någonting sådant. Men det var ingenting för Anders idag och med det säger vi tack och hej.